Då ska vi räkna h av 2 adderat med h minus 3. Och det här har jag ju räknat ut i tidigare uppgift. Och då har jag h av 2. Det fick jag ju till så mycket som. Då ska vi se. Det fick jag till 12. Och h av minus 3. Det fick jag till minus 3. där och det jag då ska göra här då det är att sätta in värdet här så h av 2 adderat med h av minus 3 så byter jag ut h av 2 med värdet 12 här adderat med och värdet h minus 3 det är minus 3 så det blir plus minus 3 här 12 plus minus 3 det är 9.